Vi är tillbaka med en helt ny video från lägenheten i Kävlinge kommun. Och i detta avsnittet ska vi ge oss på badrummet. Och vi ska också påbörja renoveringen av den gamla badrumsdörren. Det som är dagens jobb är ju då i alla fall att riva ut hela inredningen här inne i toaletten. Och jag kommer börja med det vita badrumsskåpet som sitter ovanför handfatet. Det finns ju 2 stycken badrumsskåp i det här gamla badrummet och det här är det som har ström i sig. Så jag tänkte att jag börjar koppla loss det. Och istället för att ta bort speglarna innan jag vänder på skåpet så använder jag en annan teknik. 7 års olycka. Efter badrumsskåpet var det dags att ge sig på handfatet, så jag tog bort det här falska skåpet som stod framför och lossade på varm- och kallvatten som jag hade stängt av först. Sen ryckte jag avloppet och handfatet sitter med 2 bultar som jag skruvade loss. Sen var det bara att lyfta bort hela konsolen och det läcker lite vatten här som ni ser. Men jag skar bort silikonet och lyfte bort handfatet från sina 2 bultar. Här har vi han. Sen var det dags att ge sig på duschinredningen, så att jag ryckte loss den här tvålhållaren eller vad det kallas och skruvade loss draperihängaren. Eller draperiräcket kanske man säger. Duschhållaren sitter med 2 skruv och plugg i gipset här bakom kaklet, så att jag skruvade ut dem också och monterade ner den gamla duschen. Och nu ska vi försöka att inte krossa glaset som vi gjorde på det förra. Det gick lite lättare. Detta badrumsskåpet sitter med 4 skruv, så det var väldigt enkelt att plocka loss. Och sen så tog jag bort alla de här gamla krokarna och gjorde även rent bakom dem så man får bort allt det gamla limmet. Och det gör man enklast med ett knivblad. Nu är ju nästan allting ute i badrummet. Så här ser det ut nu. Jag har handfatet på golvet. Vi har elementet kvar. Det tidigare handfatet var ett fullt fungerande handfat med kran och allting. Så jag tänker att jag ska göra rent det och så lägga ut det på Marketplace. Så ska vi se om vi får lite pengar för det. Vi ska byta ut handfatet har jag tänkt. Kanske byta ut toaletten. Det beror lite på hur den ser ut efter jag har lossat den. Och man behöver ju inte lossa allting när man ska lägga mikrocement. Utan man kan också skydda och plasta in och så. Men eftersom att jag vill göra det här så noggrant som möjligt, så bra som möjligt, så ska jag ta bort så mycket av inredningen här inne som det går. Och vi har också en toalett i källaren, en trappa ner, vilket är väldigt bra för då kan jag ta bort toaletten och kunna fortsätta arbeta här och samtidigt kunna uträtta mina behov. Ja, vi får se om det finns något intresse för det här gamla handfatet, det är ju lite tveksamt. Men sen var det i alla fall dags att lossa toaletten och den sitter med 2 bult och lite silikon som man får skära bort på det här sättet. Och sen är det bara att rycka ut den. Avloppsöppningar utan vattenlås täpper vi igen på det här sättet för att undvika en härlig doft. Nej, det får bli en ny toalett också. Den här har ju en svart beläggning här i botten. Och jag har läst någonstans att det går att få bort med någon slags lavasten, men jag har inte lust att skrapa i det gamla hålet där, så att vi skippar det. Jag körde med lite svinto på väggarna för att få bort kalk och andra avlagringar innan jag ska gå på med spriten för att rengöra. Och alla gamla hålspluggar borrade jag eller drog ut på det här sättet för att sen fylla i med våtrumssilikon i alla hålen. Och det är viktigt för att undvika eventuella fuktskador i framtiden. Ni som har sett de tidigare avsnitten från Mölndal vet att jag renoverade och behöll de gamla dörrarna. Det är bara en dörr som vi ska fixa här och det är badrumsdörren. Och jag har köpt ett fönster som vi ska placera i den. Jag ska borra ut ett hål på fönstret och så ska jag slipa och måla den här dörren då. Jag köpte en ny excenterslip som vi ska prova första gången. Och jag kommer köra med ett 40 i sandpapper. Jag kommer testa med det ganska grovt sandpapper. Så jag börjar med att plocka bort allting som är i vägen när jag ska slipa. Och ja, det är lite dåligt ljud på den här videon, men det jag sa var i alla fall att jag ska slipa dörren med 40 i kornstorlek. Så att jag gick över den noggrant med den här excenterslipen och sandpappra ner den. För jag tänkte att jag skulle kunna använda mig av den här träfasaden, eller trälucken som dörren har nu då. Men efter att jag borrade ut fönstret som ni kommer se senare så kommer jag att behöva måla den för att det blev lite skador som jag behöver åtgärda med kemiskt trä.
På det här dekorfönstret så ska vi lägga på en frostad laminateffekt typ. En klisterlapp så det blir frostat glas. Så att det inte finns någon insyn i toaletten. Men jag mätte ut vart fönstret skulle sitta och markerade för att sen borra ut ett första hål som jag ska kunna använda för att köra i sticksågen. Ja, den klarade sig inte så länge. Bladet gick av och jag hade inga flera blad så att det blev att köra manuellt. Så jag körde på med bågfil, borrmaskin och massa andra verktyg och kämpade på med det här hålet hur länge som helst. Och på grund av att jag inte hade något bra verktyg att såga dörren med så släppte det en del på baksidan som jag pratade om tidigare. Så tyvärr så kommer jag nog inte kunna använda mig av den här trädesignen utan det kommer bli vit färg, men det blir snyggt ändå. Och med de nya handtagen så kommer dörren se ut så här, fast det är vit då. Ja, det här vackra hålet som har blivit här då har ju tagit lite skada på sidorna. Och jag kommer behöva laga här eftersom att jag har stått och förstört materialet lite grann. Men jag är helt säker på att den här dörren kommer bli snygg i vit ändå. Nu ska vi hoppa över till badrummet för innan vi rengör allt kakel så ska vi ta bort alla silikonfogar runt om. Och det finns speciella verktyg för att ta bort silikonfogar. Jag kommer använda mig av knivar för att ta bort dem. Jag har också läst att man kan använda sig av aceton för att lättare få bort silikonet. Det har varit så sjukt bra genomslag på de sista videorna. Och det har alltså hittat över 1000 nya till kanalen. Vilket är helt fantastiskt. På 2 veckors tid har vi ökat kanalen från 1300 till 2200 ungefär. Skitroligt. Och det är så kul att så många är intresserade och vill följa med på det här projektet. Tyvärr så har jag inte hunnit med så mycket nu för det var ju jul och nyår. Så att det blir en lite kortare video denna gången. Men titta gärna på de gamla videorna för jag har gjort klart en hel lägenhet. 42 kvadrat, sovrum, toalett, kök. Hela det här badrummet kommer få mikrocement på sig längre fram. Vilket ska bli så jäkla roligt. Men det är mycket förarbete innan. Och det kommer bli en del i nästa avsnitt också på förarbetet. Men jag hoppas verkligen att vi ses nästa vecka igen. Och att jag kommer ut med en video om en vecka. Det kan hända att det kommer om 2 veckor. Men ja, det är inte lätt. Jag redigerar och filmar och renoverar samtidigt. Så ja, ni får ha lite överseende med det. Prenumerera gärna på min kanal och gilla det här klippet om ni inte redan har gjort det. Så ses vi snart igen. Ha det bra!